Komfort installerat och klart är lika enkelt som det låter. Och betyder att du får ett fast pris för produkt och installation. En takdusch känns ju lyxig och dessutom tar den inte mer plats än en vanlig handdusch. Så att det blir enkelt att förnya badrummet. Men det finns mycket att välja på. Vilka funktioner känns viktigast för dig? Taksylen till exempel. En riktigt stor taksyl är både skönt och gör att du snabbt blir blöt. Men se till att inte välja en för stor ifall du har ett litet duschutrymme. Det är också viktigt att ta hänsyn till takhöjden. Ett tips är att välja en justerbar duschstång. På så sätt så kan du få större flexibilitet. Kolla också vilken röranslutning du har. Är den dold så är den 150 eller 160 cc. Är den synlig så är den oftast 40. Ett bra tips när du ska installera en ny takdusch är att välja vår tjänst installerat och klart. Ett tryggt paketerbjudande som innebär ett fast pris på hemleverans, byte och installation. Komfort. Allt för badrum installerat och klart.